God morgon och varmt välkommen till mitt kök. Jag befinner mig i Sörmland och här ska jag träffa Kerstin som har en alldeles egen kvarn. Kerstin, välkommen. Är det här som är kvarnet? Ja, det är rosa här. Det är gamla kvarnen. Där har vi en kraftstation som håller på att bygga om precis där vi får elen. Okej, jag såg framför mig att det skulle vara som vingar på. Ja, de flesta gör ju det. Men här på den här delen av landet så har vi inte sådana för det blåser inte så mycket här. Den här är det vattenkraften som driver kvarnen. Hur länge har kvarnen funnits här? Alltså, den här kvarnen, den står där. 1783 byggdes den. Och det var en väldigt driftig kvinna som hon var änka, hon lät bygga den här. Innan dess tror man att det har legat kvarnar också. Så att det har antagligen funnits kvarnar här mycket längre än så. Vad är det man maler här? Just nu maler vi bara gamla grödor. Kulturspannmålssorter kallar vi. Wow, vad är det här för någonting? Det här är de gamla hjulen som drev själva kvarnstenarna. Så att från väggen där så kommer det ut en axel och sen så snurrar alltihopa och sen så gick det upp via kugghjulen och driver stenen som du ser där uppe. Men snurrade de hela tiden då? Ja, när man skulle mala så slog man ju på dem här så att de snurrade. Så att det ser lite livsfarligt ut det där. Ja, det är ingen kul att fastna i den. Det ska man kunna fastna i. Ska vi gå upp och kolla? Ja, gör vi. Gud vad fint det var här uppe. Mm. Känns som att resa tillbaka i tiden. Eller hur? Vad är det här för någonting? Det här är alltså en gammal stenkvarn. Den övre delen här var den som snurrade och den undre satt fast. Och så kom säden ner i mitten. De såg inte ut så här när de användes, då såg de ut så här. Det här har ju den här överbyggnaden med trä som skyddar den som snurrar. Och de här maskinerna? Ja, det är två gamla valskvarnar. Valskvarnar, det var den här lite modernare? Mm, så de här, just de här är väldigt gamla för att vara valskvarnar. Men de började användas i början på 1900-talet. När jag står och bakar hemma, hur märker jag, kan jag se på något vis att så här, ja, det här är valsmalet, det här är stenmalet? Eller? Det man framförallt märker det på det är att det stenmalda mjölet kan ta upp mera vätska. Så att om du bakar en limpa så går det inte åt lika mycket mjöl om du har samma vätskemängd. Eller om du har 1 kilo mjöl får du hälla i mycket mera vatten. Och eftersom du går i mera vatten i degen så håller det sig också saftigt längre. Här har jag fått jättefin naken havre av Kerstin och den är bara kokat i osaltat vatten i ungefär 15 minuter. Till det vill jag ha lite kokt blomkål så att jag börjar med att koka den. Den ska koka i 3 minuter i saltat vatten. Nakenhavren kommer jag blanda upp med lite olivolja, hackad persilja, tomater och sen så kommer jag servera det med skinka och blåmögelost. Så jag hackar lite persilja här. Nu kommer jag i olivolja och jag har valt det för att jag tycker det är en jättegod smak. Men gillar du bättre rapsolja så välj det. Så i mig lite tomater här. Jag har valt blandade sorter för att jag tycker att det är fint och sen är det gott också. Nu är det nästan klart. Jag ska bara i den kokta blomkålen och sen lägga över lite varmrökt skinka som passar superbra ihop med blåbärgelost. Jag river bara ner skinkan så här och lägger över. Man kan också strimla, men jag tycker det är fint när det är liksom lite grovt. Det sista jag gör är att lägga över den här osten. Och det är härligt om den har fått stå framme ett tag så den blir lite krämig och inte helt kylskåpskall. Här är min nakenhavrerätt med blåmögelost och rökt skinka. Missa inte mitt kök imorgon. Hej då!